I veckans podd, då snackar vi förvärv. Jag är gästas av Carl Emil Engström, VD på Idun Industrier. Vi pratar vad är egentligen ett bra bolag? Hur genomför man förvärv och inte minst, vart är Idun om tio år enligt Carl Emil? Allt det här och mycket mer, det snackar vi om och nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden denna vecka. Då ska vi prata om Idun Industrier. Jag sitter nämligen här med Emil, Carl Emil Engström. Välkommen! Stort tack! Kul att vara här. Du, kul att ha det här. Du är ju vd för Idun Industrier. I min bok så är ni en sån här serieförvärvare. Titulerar ni er själva som det? Eller vad kallar ni er? <hör> Nej, men alltså det, jag tar absolut inte illa upp av att någon <hör> kallar oss serieförvärvare. Vi, <hör> en väsentlig del av vår tillväxtstrategi är att växa genom förvärv. Så det, det får man absolut kalla oss. Vi kallar oss bolagsgrupp, industrigrupp. Ja. Kärt barn har många namn. Ja. Men och jag tänker så här, vi ska delvis snacka en del om hur är det att förvärva? För ni förvärvar ju onoterade industri och tjänstebolag. Vad är det ni letar efter och så vidare? Och, och vad är det man får som aktieägare i Idun? Vi ska komma in på det, men jag tänker vi kan börja lite med bakgrund. När kom du in i Idun? Jag har varit på Idun i tre år. Ja. Ungefär. Jag... Så ungefär. Jag började 2019 eh, och var väl person fem in då egentligen på, på Ja. Och hur många är ni nu? Eh, vi är fem. Okay, nu är fem. <laughs> så du får så jag är sist in kan man får säga. Du är fortfarande nyast. Jag är nyast på jobbet, det är helt riktigt. Ja. Det är, eh, ni är inte så många då, nej. Men det är klart att alla era dotterbolag, där är det fortfarande i mångt och mycket samma entreprenörer som driver de där firmorna. Centralt är vi inte så många, nej. men Alltså Kollar man på, på gruppnivå så har vi ju massor med kollegor. Vi har ju 600 kollegor. Eller någonting, så att det, det, det finns ingen brist på, på kollegor i, i Idun. Eh, tre år sedan du hoppade in. vet du eh, När grundades Idun? Och lite så här, vad, vad var fröet som planterade mm. idén? Storägare och ordförande är ju Adam Samuelsson. Eh, och han var väl med och grundade det, vill jag minnas? Adam inte bara var med och grundade utan i allra högsta grad grundade det. Och det som Idun är idag bygger nog mycket på liksom hans, eh, hans drömscenario av vad, vad han ville syssla med och, och som, eh, vad som drev honom. i grundade 2013. Eh, Adam hade jobbat ganska länge som investerare redan då. Eh, jag tror att det, det är vanligt när man jobbar som investerare, eller kanske egentligen när man jobbar med vad som. att Allt eftersom tiden går så, så hittar man liksom sin egen eh, ideala bild av vad man vill hålla på med. Vad, liksom, vad är det som driver mig? Vad är, det, vad är viktigt? Eh, vilken typ av investeringar vill jag göra? Vilken typ av bolag och på, på vilket sätt? Så att säga. och är man inte i, är man inte kanske i en miljö där det liksom stämmer hundraprocentigt med, med de förutsättningar som finns, då är det väl kanske rimligt att man söker sig till en miljö där, det, där de förutsättningarna finns. Och För Adam så blev det väl det helt enkelt att starta i den industri. Så det gjorde han 2013. Eh, jag tror om man kokar ner det väldigt mycket så kan man väl säga att eh, Idun, bygger lite grann på två saker. Dels bygger det på ett ganska genuint intresse och liksom engagemang för entreprenörsbolag, för företagande, för små och medelstora företag. Det är en ganska viktig del, liksom, att man tycker att det är det som är det roligaste. Den typen av företag är det roligaste man kan göra. Det tycker vi nog allihopa som jobbar på Idun. Den andra delen, som det bygger på, som så här väldigt kondenserad bild egentligen, är ju att vi tycker nog att det här, att investera i den här typen av små, medelstora, högkvalitativa företag, är ett ganska klokt sätt att investera en peng. Mm. Ehm, och Det här var väl liksom Adams bild lite grann. Ehm, och Kollar man på det Iden som är idag, så är det ganska exakt det som Adam ville bygga upp tror jag. Och anledningen för att jag vet det lite grann är för att när, när Iden var nystartad så åkte Adam, då fanns ju Adam och en powerpoint egentligen som beskrev vad Iden skulle göra. Och den powerpointen har jag sett och det är med ganska hög träffsäkerhet faktiskt. Beskrivningen av vad vi är idag, hur vi jobbar idag och, och det vi det vi gör idag. Därefter så gäller det ju någonstans att liksom bygga upp det med personer som delar den här, som också har den så att säga sinnesbilden av att det här är faktiskt det roligaste man kan göra. Eh. Och Det har Idan varit ganska duktiga på, att se till att, så att säga, få människor som inte bara kanske är så att säga, duktiga yrkesmässigt på det de gör, utan också faktiskt genuint brinner för den här typen av, av investeringar. Och det naturliga sättet att leta då blir ofta att man letar i sina egna nätverk. Ja, just det. Så Jonas då, som är investeringschef på Idun idag, som var den första anställda, han kom in egentligen redan på powerpoint-nivån. Det fanns inga bolag, det fanns ingen resultaträkning. Det fanns möjligtvis en balansräkning på plats. Då. Han pluggade tillsammans med Adams svåger. Eh, så när Adam skulle bygga upp det här så, så pratade han runt och försökte hitta folk som... Liksom, vem skulle passa i för att arbeta i den här miljön? Och då, då hittade han Jonas. Eh, sen när det hade gått några år så kände man väl lite grann att då ville man bygga på med kanske någon som hade lite tyngre operativ erfarenhet. Eh, och Då föll det sig så att... Eh, Henrik då som är operativ chef i, i, i den, eh, anslöt sig till gänget. Och han har ju gjort lumpen med Adam, lärt sig ryska, skottat snö och sånt som man gör i lumpen. Och Sen har han gjort en ganska lång karriär inom eh, industrin. Ah, okay. ehm, Vart landschef, VD för, för ett gäng olika liksom, industriella bolag. Och, och Under den resan har också varit med och förvärvat en hel del, kanske lite mindre företag. Då. Så han passade väldigt väl in och drivs också av samma liksom, engagemang för, för den här typen av och små och medelstora företag. Då. Eh, sen snurrar man fram klockan ytterligare några år, då, fyra år sedan kanske. Då kände man väl kanske att man, gruppen hade växt, eller det kom till ett fler bolag. Man hade väl kanske behov av att styra upp även så att säga, den finansiella och ekonomiska sidan av det hela. Då behövde man anställa en CFO och då kommer den här svågen in igen. Då, för att det är ju Oscar då som är uh, CFO i Idun idag. Och sen slutligen då, så för tre år sedan, så, så kommer jag med i bilden och uh, min koppling är att jag har följt Idun egentligen sedan den grundades, genom att jag uh, har jobbat ihop tidigare med Jonas, då som var den första anställda. Så att vi, vi är ett ganska tajt team uh, ja. uh, och framförallt så vi har gjort lite olika grejer, vi har lite olika bakgrunder men vi delar väldigt mycket den här visionen om vilken typ av företag är det vi vill jobba med och hur, vill vi, hur vi vill jobba med de här företagen och hur vill vi göra affärer. Just det. Otroligt intressant. och jag tänker som och, och, Om man är en investerare i Idun... Det man får då är ju er förmåga att hitta de här bolagen, bygga en grupp av dem och sen... Både låta dem vara sina autonoma enheter, men också hjälpa dem att kanske se om man kan skapa viss organisk tillväxt. För Det finns ju den här möjligheten för den att växa både organiskt, men framförallt med förvärv. Och Det låter som att ni är ett väldigt tight sammansvetsat team som ska lösa allt ifrån att investera till att hitta bolag till att hjälpa, supporta, stötta och, och utveckla det som, det som finns. Hinner ni med allt det? då? För Ju mer ni växer, ju fler bolag ni stoppar på, då, då måste ju ni ju behöva mer kapacitet. också. Eller? Hur mycket låter ni bolagen vara självgående? <hör> alltså, vi har en ganska mycket, ska man säga. eller väldigt mycket, ska man säga. Eh, vi är aktiva ägare. Vi är aldrig operativa i bolagen. Eh, vi tror ju väldigt mycket på att ledningen i de bolag, de som faktiskt är närmast kunder, de som är närmast leverantörer, de som kan sin marknad och de som faktiskt är ansvariga för utvecklingen i bolaget. Vi tror mycket på att de ska ha både så att säga, mandatet att köra firman och driva utvecklingen, men också friheten som det innebär. Och För oss så handlar det ju mycket om, vi tror ju mycket på pilotskolan, vi tror mycket på att ett delägarskap bland de som faktiskt har störst möjlighet att påverka utvecklingen ja. är ett ganska klokt sätt att, att få till både naturligtvis gemensamma incitament för de här personerna, men också upplever vi det som att det är, det ökar riskmedvetenheten och det ökar också kanske kvaliteten och hastigheten i de beslut som, och de åtgärder som fattas i, i, i bolagen. Ja, för Det här är en sån sak jag gärna vill diskutera med dig. Eh, för man kan ju ändå kalla att ni har en del branschkollegor som är andra liksom förvärvsbolag som också köper mm. industribolag. Sådär. Men det som känns som det skiljer er är att ni köper allt som oftast mindre än 90 mm. av de underliggande bolagen. Ni har väl Ö över ett bräde någonstans mellan 70-90% ägandeskap i de underliggande. Det är väl det du menar med pilotskolan? då. Att ja. entreprenören faktiskt får behålla 10-30%? Mm. Så att den också känner. Men, äh, varför kör ni den modellen? Är det av just incitament? Äh, för det finns ju också såna här koncern, liksom, egenskaper som ni kanske inte alltid får del av då, beroende på vilken ägarposition. Ni har inte så att ni bara kan liksom besluta rakt av. Har man 90 procent kan man ju alltid tvångsinlösa de sista tio. Så att säga. Så att, men det är kanske inte är den sitsen ni vill landa i heller? Det, det är absolut inte den sitsen man vill landa i och, och jag tror att... <laughs> alltså tvångsinlösa aktier, det är nog inte en sits som någon Nej. vill hamna i. Ja, jag jag, jag raljerar lite men det är ju Nej, jag jag här, förstår, det är en förstår, kontrollfråga. Ja men jag förstår precis vad du, vad du menar. Eh, för oss, och det är inte allt. Det är ofta så att entreprenörerna har en ganska stor andel. Eh, det behöver inte vara så. Det viktiga för oss det är att de som faktiskt, eh, den ledningsgrupp som faktiskt eh, är ansvariga för att driva utvecklingen, där tror vi väldigt mycket på eh, de gemensamma incitamenten som finns i delägarskap. Det, det, det är en väldigt eh, stark princip hos oss, som vi tror mycket på. Vad det gäller liksom procentandelen där, den är i ärlighetens namn kanske mindre viktig. Vi, har, vi är väldigt försiktiga med att liksom försöka sätta mallar för att så här ska ett samarbete, så här ska ett partnerskap mellan oss och det här bolaget se ut. Risken med att göra det är flera. Dels naturligtvis att du riskerar att missa affärer för att du faktiskt inte lyssnar på vad är viktigt för entreprenören. Hur vill entreprenören att det här ska se ut mm. efteråt? Och det, där finns det ju lika många svar som det finns entreprenörer egentligen. Den andra delen är att du riskerar att få liksom en, en, en sätta Om du har en väldigt fast mall Det här gäller egentligen inte bara ägarskap, utan det gäller ganska mycket när vi för dialoger med bolag. Att vi försöker att vara ganska duktiga på att lyssna på vad är viktigt för dem. För den andra aspekten av det är att vi riskerar att missa affärer och att vi får en modell som inte är anpassad efter vad parterna vill ha. Så att säga. Hur vill man att ett eh, partnerskap ska se ut framåt egentligen? Så eh, om det, det är Varje unik situation får styra lite hur Det viktigaste ja. för oss är att hitta rätt bolag. De bästa bolagen som finns i Sverige egentligen och sen få chansen att investera i dem. Om det är 70 eller 80 eller 90 procent, det har ganska lite betydelse ja. för oss. Ett alternativ, som en del andra gör, är ju att man köper det 100 procent, kanske betalar med den egna aktien, eller åtminstone vill att entreprenören köper Idun-aktier. Nu är ju ni börsnoterade, så det är ju en möjlighet. För då blir man ju en del av den större helheten och inte bara kämpa för sitt enskilda bolag i den här koncernen. Mm. Hur resonerar ni där? Nej, men Det är samma sak där. Alltså, det, om, det finns en, om det finns ett önskemål om det, om det är någonting som, som entreprenören ser som någonting positivt, så är vi jättepositiva till det. Det skulle, det skulle absolut inte vara några problem för oss att göra det. Men, men det, är inget, det är inget krav som vi har i en affär. Och hittills, nu har vi gjort ett antal affärer som börsnoterade. Hittills i de affärerna, eller tror, vi har inte betalat med så att säga egna aktier i någon av de affärerna. Däremot så är, är, finns det ett rejält ägande i respektive av de bolagen hos ledningen som, som faktiskt driver firman. Och Det är ganska viktigt för oss. Sen vet jag att det finns runt om i vår grupp ganska många bland våra kollegor som har att säga, investerat i den aktien. Men det är, det är i så fall alltså, gjort på eget bevåg och för att de tycker att det är kul att, så att säga, investera i den. Men det, det är inte någonting som vi har drivit på. Dem. Nej. Och det är ju i sådana fall ett väldigt starkt tecken att de både vill ha ett ägande i sina enskilda bolag men också känna ett ägande i den större koncernen. Så att säga. Vi tycker att det är jättekul. Ja. Ja, alltså det är en väldigt, jag gillar idén med att ni, ni Ger varje unik entreprenör sin, sin chansförutsättning för att få det här att lyckas. Det är nog ofta det som är den bästa vägen. Och att ni är flexibla med om den nu vill ha egna aktier i det enskilda bolaget, köpa det. Om vi ska köra Idun-koncernen, köpa det. Liksom. I grund och botten känns det som att det handlar om just bolag, att det är ett bra bolag. Och min naturliga fråga blir då, vad är ett bra bolag? <laughs> vad är det typiskt Idun-bolag? Ja, precis. Vad är ett typiskt Idunbolag? Ett, ett typiskt Idunbolag är dels ett väldigt, väldigt välskött bolag. Ett, bo, ett bolag som kan visa på en ganska lång och väldigt stabil historik. Gärna tillväxt, men också oftast eh, hög lönsamhet, eh, som kommer av att man är väldigt fokuserad på det man gör. Vi letar ganska aktivt efter nischade bolag och bolag som i väldigt många fall har antingen en hög eller i vissa, vissa fall en mycket hög marknadsandel inom en smal sektor. Eh, det, är bolag som, eh, det är bolag som har så att säga, visat att eh, man genom att erbjuda någonting lite unikt på marknaden har kunnat så att säga, skapa en position som gärna får liksom vara ganska svår att ta sig in på, vilket ofta, ofta blir om du har en stark position i en, i en liten marknad. Sen är det lite viktigt för oss att alla... Det finns nog fler bolag än, än de vi investerar i som så att säga, möter de kriterierna. Det finns otroligt mycket väldigt fina, väldigt välskötta kvalitetsbolag i Sverige. Alla de passar inte i dem. för ett annat ganska viktigt kriterium för oss, det är att vi faktiskt, åtminstone med en viss ansträngning, har en möjlighet att liksom faktiskt förstå eh, bolaget, kunden och den marknad som det bolaget är, är eh, verksam på. Annars, riskerar ju, annars blir ju risken ganska hög att vi gör fel investering. Och Vi är också en mycket sämre ägarpartner mot det bolaget efter att vi, vi har investerat i det. Så att ni måste själva liksom kunna förstå ja. bolaget? för att För, för de får ändå liksom, som sagt drivas helt enskilt och så där. Men, men ni måste kunna förstå. För vilken funktion fyller det? Vad, vad sätter ni er in och vad gör ni i sådana fall sen ni blir ägare? Eller? Alltså drivas he helt enskilt, bara så att vi, det inte finns någon... Eh, missuppfattning där kring vad det innebär. Vi är i allra högsta grad en, en aktiv ägarpartner. Det är att vi lägger oss ganska lite i det operativa. Så, det, så som vi ser på vårt eh, jobb som ägare och som ägarpartner till, till de här entreprenörerna. Det är ju någonstans att ett, det första största jobbet vi har, det är naturligtvis att investera i rätt företag. Sen handlar det väldigt mycket om att vi ska se till att det finns rätt resurser i de här bolagen. Ja, eh, och Resurserna handlar ofta det, det kan vara alltså, ekonomiska resurser för att driva en viss utveckling, men oftast handlar det om att se till att det är rätt människor på rätt plats, som har rätt incitament i, i vår värld, delägande det man, det man driver. Eh, hur vi jobbar mot bolagen? Det är, vi sitter i princip i alla fall två personer från Idun i respektive gruppbolagsstyrelse. Vi har ett aktivt styrelsearbete och vi har ett, ett, ett så att säga, aktivt strategiarbete i de här bolagen. Och Där handlar det inte om att vi på Idun tror att vi har någon liksom magisk modell som säger att så här utvecklar man ett bolag framåt. Idéerna kring vad är det vi ska göra i den gemensamma framtiden, det, det kommer i de allra flesta fall, ibland så kommer väl en bra idé från oss också. Det, det, det händer väl. – Men nästan alltid. Kommer från bolaget? – Oftast kommer de från bolagen. Det vi är ganska bra på att kanske stötta där, det är att försöka hjälpa till att prioritera bland de här. Just det. Vad, vi tror ganska mycket på att man fokuserar och inte försöker göra alla saker samtidigt när vi jobbar med bolagen. Utan att man faktiskt väljer ut det som har det, det viktigaste och det som har så att säga, bäst möjligheter att ge effekt. Ja. Och så vet man av den, det för, eh, ja. över tid. Och det, det man är lite nyfiken på är ju, när du säger ett bra bolag, kvalitetsbolag, det ska vara lönsamt och så där. Vi, vi kan ju ta ett exempel. Eh, det senaste förvärvet som ni gjorde var ju eh, 2B Best Business. Yes. Eh, intressant namn. <laughs> ja. Men, eh, och jag vet inte vad den 2B, om det är bara Best Business det står för. Oavsett. Eh, inte så långt ifrån där jag kommer ifrån. Anders Torp har de väl eh, kontor? vill jag minnas. Jajamän. Ja. Helt riktigt. Jag bor på andra sidan... Eh, eller bor, kommer ifrån regionsgränsen i Västra Götaland, Tranemo med mera. Så så det är inte ah, så långt ja, från. Oavsett. Eh, men De här har 130 miljoner i omsättning. När du säger tillväxt, vad, vad är det för tillväxt ni letar efter? För Det här är inte bolag som vanligtvis växer med 50 i omsättning. Utan det, det kan ju vara liksom ganska låga ensiffriga tal, men att det finns i alla fall någon tillväxt där. Eh, eller är det ett krav? Det kan ju vara stabil också. Absolut. Så här... vi Att det finns någon form av underliggande tillväxt eller potential för tillväxt i, i så att säga affärsidén i marknaden, det tror jag... vi skulle ju, jag ska inte säga aldrig, vi är ganska försiktiga med att vara dogmatiska, men det ska vara väldigt speciella omständigheter för att vi ska investera i en sektor eh, som vi bedömer är så att säga, på avtagande. Att här, här finns inte en potential för tillväxt framåt. Någonstans måste det finnas en underliggande tillväxt i systemet, annars tappar det ju relativt sett. Eh, men det är typ tillväxt med BNP ni räknar med? Kollar man now, kanske något vi, vi gjorde ju i samband med noteringen, så gjorde vi ju en, en genomlysning över så att säga, hela portföljen, så som den såg, såg ut då. Vi kollade över en tioårig tidsperiod. Eh, och Då såg man att den genomsnittliga tillväxten per år, och det spelade egentligen ingen roll om du kollade på omsättning eller om du kollade på lönsamhet, i biten bara ungefär 5 per år och det är ju lite högre än den, den genomsnittliga tillväxten. Eh, och Det är ju trots att det är så att säga, ganska stabila, ganska mogna, ganska välskötta bolag. Och Anledningen till att jag tror det, det är för att har du, har du väldigt hög kvalitet i ditt bolag, är du väldigt välskött och har eh, produkter som är genuint efterfrågade, då, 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 då har du möjlighet att så att säga ha stabilitet i verksamheten, samtidigt som du har kanske något högre än snittet organiskt tillväxt. Just det. Men, okay, så däromkring 5 i omsättningstillväxt. Nu har ju de här då, 2B Best Business 12 rörelsemarginal. Ett, för mig jag kikar i prospektet som du hänvisar till att det är ganska ofta över i alla fall 10 procent i marginal, rörelsemarginal som ni har. Vet du om det finns något typ genomsnitt ni kikar på eller är det däromkring och, och strax norr? För då är det väl att klassa som ett ganska lönsamt bolag? Ja, sen får, vara, alltså, sen får man vara försiktig med att säga att det måste vara, eh, det måste vara en, en viss Precis. procent. För att det är ju jättevarierande beroende på vilken eh, bransch eller sektor ja. du är inom. Så att säga. Och det kan ju vara ett väldigt fint bolag. Även om du har 8 lönsamhet så kan ju bolaget vara otroligt välskött. Och, otroligt stark position och fin. och det, Vi skulle ju inte utesluta det på grund av det. Men, men ofta, ligger våra, ofta ligger våra bolag på typ tvåsiffriga lönsamhetsmått. Så är det absolut. Ja. Och För det här nu då. Eh, ni betalar 84 miljoner för procent av aktierna. Det blir, om de har nu då 12% rörelsemarginal, och är det ungefär 16 miljoner i ebit som de gör. Så ni betalar ungefär 7,5 gånger ebit. Är det är det typ en vanlig prislapp ni betalar? Eller? Ja... Eh, vi har väl sagt att vi, det, det varierar. lite grann. Vi, ja. Historiskt har vi betalat någonstans mellan någonstans 5-8 gånger rörelseresultatet. Eh, ofta när vi har rört oss i de lite högre segmenten så har det ofta varit i kombination med, vilket det är i det här fallet också, att vi förvärvar så att säga, den huvudsakliga fastigheten som, som verksamheten bedrivs ifrån. Um, och det, det är även fallet med 2B, då, att vi har köpt Det känns också som att det är en sån sak som skiljer er en del, att det är i många fall faktiskt en fastighet som de här bolagen äger. Det är inte alltid särskilt vanligt. Det kan ju mycket många fall vara så att man hyr in sig bara på en industrilokal, så att säga. Men det är ganska många fastigheter ni äger i mm. det här laget. Är, är det specifikt någonting ni letar efter, eller är det mer så här ja, bra bonus som det kommer? <laughs> Men så här, det är ingenting vi speciellt letar efter. Vi är inte fastighetsinvesterare på det viset. Vi, det, är inte en, det är inte en bransch vi kan. Däremot så tycker vi att det finns ofta fördelar med att förvärva fastigheterna. En av fördelarna kan återigen vara att det kanske faktiskt är så att entreprenörerna har den, det önskemålet, att ska jag göra det här nu, så jag äger min verksamhet och jag äger min fastighet. Men Då är det rimligt att transaktionen omfattar hela det. Vi, vi är positivt inställda till det av två anledningar egentligen. Eh, tre anledningar, om man, det, det är en av anledningarna. Det är bonus. De, Ja, exakt. De andra två är väl kanske att i den typ av företag som vi investerar i, som ofta är liksom kanske familjeföretag, företag som har en lång historik, eh, så är, man har man ofta ägt sin fastighet under ganska lång tid. Man har anpassat den här fastigheten och liksom utformat den på ett sätt som är väldigt, väldigt anpassat för den verksamhet som man har gjort, på ett sätt som ibland nästan gör att det blir liksom en integrerad del av verksamheten. Och Då ser vi det som en ganska stor alltså Vi ser det nästan som en inträdesbarriär att faktiskt också kontrollera fastigheten för den, ja. eh, för den verksamheten. Exempel, ett, ex, ett ganska bra exempel på det, tycker jag är vår, eh, vår firma Sjöberg Workbenches. De gör snickarbänkar, slöjdbänkar bland annat. Det är en eh, träindustri där man har en väldigt, väldigt dominerande ställning eh, inom sin, eh, sin nisch. Eh, och det här är ju ett bolag som har funnits i hundra år. Eh, det är en träindustri, vilket ställer ganska specifika krav på den här fabriken. Det ska liksom vara rätt luftfuktighet i fabriken. Det är en speciell typ av maskiner som ska till och allt det här har ju uppstått över tid. Det blir ju ganska dyrt och knepigt för någon som vill komma in och ta en position på den här marknaden som kanske inte är gigantisk till att börja med. Och Sen ska du också lägga ganska mycket pengar på att liksom investera upp en sån här fabrik som finns på Sjöberg. Och På det viset så kan, den, så kan det finnas en, en, en riskminimering med att äga sina egna fastigheter. Det är en del av deras konkurrensfördel? Att ja, de har... det, kan, det kan vara det. Ja. En del av det. Men, men sen är det också... för Jag tänker säga att det kan finnas vissa finansiella fördelar med en fastighet. Att det finns lite mer säkerheter i det. För ni har ju delvis bankfinansiering, obligationsfinansiering. Att det faktiskt kan stärka era finansiella position. Märker ni att det är en sån sak investerare efterfrågar? Ja, absolut. Det, det kan man väl säga har varit en, en bra bonus av det. Det tror jag absolut. Att Är du till exempel en obligationsinvesterare och man kollar på IDEN, så tror jag att det är en, en faktor som är positiv för den typen av investerare, att det faktiskt finns någon form av realtillgångar i vår balansräkning som går att ta på. Just det. Och, och jag tänkte att Vi ska återkomma till sen hur många förvärv och hur ni betalar för dem. och så där. Men in, bara så vi stänger det här bolaget. Om tre år sedan så skrev ni i alla fall i pressmeddelandet att det finns en möjlighet för Idun att köpa de sista 30 procenten. Brukar det vanligtvis vara så att ni har någon liksom så här efter en tid sen så ser vi gärna att vi får äga hela bolaget eller? Eh, så här, det, det är ganska vanligt att det finns reglerat hur vi ska hur, alltså ja, Vad sker när ni inte vill vara eh, ägarpartner till oss ja, just det. längre? Eh, sen kan jag säga att det har nog aldrig skett att vi har så att säga det är själv, Vi har ju, eh, vad vi tycker, är en väldigt, väldigt fin portfölj av riktigt liksom, bra bolag som vi är väldigt, väldigt stolta över. Och många kanske skulle hävda att det rent liksom finansiellt i någon mån skulle då vara ett klokt val att, så att säga, försöka förvärva mer av de bolagen eller äga hela de bolagen. Vi ser det absolut inte så, utan vi ser det som en stor fördel att så länge entreprenörer och företagare vill vara med oss och fortsätta vara delägare i det här, så tycker vi att det är en jättefördel för oss att ha det på det viset. Så det behöver inte om tre år vara så att ni köper upp de här sista 30? Utan Nej. Det får gärna i utan, det bästa alltså, kan jag, jag kan säga så här, om inte det, när de eh, entreprenörerna som har startat det här bolaget känner att nu, nu är... För det, det är ju ofta så att vi kommer in av en anledning. Det är välskötta bolag, bolag som har gått bra under ganska lång tid. Ägarna sitter sällan finansiellt i båten, utan de, de har det bra ställt som det är innan. Utan, ofta måste det finnas någon form av anledning till att vi får chansen att komma in som ägarpartner. Och det, är väl inte, det kan vara olika saker. Det finns, eh, men en inte ovanlig del är ju naturligtvis att det är ett generationsskifte som står för dörren. Och så är det ju i det här fallet. Att, att här finns det ju någon form av, av, av bortre gräns när entreprenörerna inte längre eh, ska driva det. Och Det kommer att vara drivet av dem, Det kommer inte att vara drivet av oss. Ja, just det. Generationsskiften kan ju ofta vara fallet. Upplever ni att det i många fall också är det här att... Ja, men vi vill att det här bolaget ska ta en ny fart och vi skulle kunna behöva en Idun med finansiella muskler för att hjälpa oss på den resan. Eller är det ganska ovanligt? För Det känns inte riktigt som att den typen av bolag ni har i portföljen har den där tillväxtoptionen, om man så vill. Det finns flera bolag i vår portfölj som, har, eh, som både har eh, god underliggande organisk tillväxt men också eh, helt klart potentialen för det. Men, men jag förstår precis vad du menar. Eh, det, det, är helt, det är helt situationsstyrt ja. egentligen. Jag tror att en del företagare kommer till en nivå när man känner att eh, jag har jag har tagit det till den här nivån. Nu skulle det vara skönt att ta in en ägarpartner för att få, få så att säga strategisk hjälp att ta det till nästa nivå. Det är en situation. En annan situation är helt enkelt att jag har tagit det hit. Jag har, jag har lagt ner all tid, och kraft och möda som jag har. Plus att liksom hela min och min familjs förmögenhet sitter liksom knutet i det här bolaget. Det är klart att det är väl lockande att vid något tillfälle då liksom börja fundera på okay, men när är det, det okej okay för mig att faktiskt göra någon form av riskutväxling? Ligga kvar med ett ägande, men också så att säga, säkra hem en viss del av det. Ja. Eh, situationerna är liksom någonstans lika många som, som entreprenörerna. Det viktiga, är väl lite, och det viktiga för oss blir lite grann att förstå vad situationen är. Ja, just det. Så att ni har koll på det. vad är det för typ av bolag vi investerar i? vilka förutsättningar? Ja. Vart de vill. Men hur, hur många förvärv gör ni per år? Eller hur många, så här, har, har ni en målsättning hur många vi ska lasta på i den här koncernen? Eh, nej, eh, vi, har <laughs> var, vi har varken en, en målsättning så att säga, som vi kommunicerar och vi, vi har inte heller en målsättning internt. Vi pratar inte i termer av antal förvärv som vi ska göra. <här> Varför inte? För det är ändå så här I mitt huvud är det ju enkel matematik. Ju, om ni stoppar på fem bolag, då kommer ni växa ebit med så mycket. Stoppar ni på tio bolag, kommer ni växa med förmodligen dubbelt så mycket. Ebit. Ja. Sen finns det ju alltid en finansiell broms. Och där. Ni kan ju bara ha så mycket skuldsättning. Ni måste ha tid att liksom få det här att och, och harmonisera. Och allt sånt. Men är inte allt annat lika? Fler bättre? Det viktigaste för oss är att investera i rätt bolag. Ja. Det vi lägger ner väldigt, väldigt mycket tid, kraft och möda när vi letar bolag, vilka bolag vi kontaktar och, och, och liksom vilka bolag vi faktiskt är intresserade av. Vi har en ganska tydlig liksom bild framför oss, vi, vilka kvaliteter eh, vi uppskattar. och Det, det är det viktigaste. Eh, att vi över tid vi är ganska riskmedvetna investerare, tror jag. Vi är ganska riskfokuserade. Och vi försöker att hela tiden ha liksom. Det, den förståelsen. Att vi fokuserar hellre på att hela tiden göra rätt investeringar, göra investeringar om bästa bolagen, eh, snarare än så att säga, göra väldigt många investeringar och kanske leta efter liksom, den sista kronan i varje affär. Eller så där. Vi tror väldigt mycket på det här med att faktiskt var ganska noggranna när vi väljer ut bolag. Vi har en ganska proprietär approach till det här, vilket gör att det är en ganska liten minoritet av våra bolag som har varit liksom traditionella processer, där vi har fått ett bolag presenterat för oss av en mäklare. Den absoluta majoriteten av våra affärer som vi har gjort har varit affärer som är initierade av oss. Mm. Inte ovanligt, 2b är ett bra exempel på det, inte ovanligt att det här är bolag som vi har identifierat, som vi har kontaktat, som vi har inlett en, liksom en dialog med, som kan pågå under flera, flera år egentligen. För att tajmingen är det, det är ett ganska arbetsamt sätt att göra affärer på, men vi tror att resultatet av det blir, blir väldigt bra. Um, så att Det viktigaste för oss, det är att vi hittar och investerar i rätt bolag. Vi har inte vi har inte ambitionen att, så att säga, göra flest affärer, vi, vi har ambitionen att göra de bästa affärerna som vi kan göra. Ja. Och Förmodligen kommer ju det vara det bästa på sikt. För jag, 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 jag ville vara lite hård mot dig, men... För det är klart att så här, I realiteten så är ju fler bolag bättre, men om de är halvbra investeringar så kommer det ju inte funka på sikt. Så att någonstans är väl att hitta balansen där, mellan så bra och kvalitativa, kvalitativa förvärv som möjligt till så många som möjligt. För ni ska ju ändå växa med förvärv. Så att säga. Absolut. Men äh, Jag vet inte om du får, kan säga så här. Men, men när initierar ni kontakten med 2B? Vet du det ungefär? Hur långt tar det ifrån att ni är lite <här> Ja, det kan jag nog säga. Nu ska vi se om jag... Gör. Alltså... Vi pratar, jag tror att vi pratar typ 2014, 2015. Och så ja. så det, det ligger typ sådär 200 kontakter som ni har med entreprenörer och bolag som ni så här har någon diskussion med kanske? Ja, det ligger nog ett antal hundra. Ja. Absolut. Eh, det gör det absolut. Och, och, men hur många har ni gjort per år? Det är typ en handfull förvärv, eller? Ja, alltså så här. Kollar man på den senaste liksom. På de senaste 12 månaderna så har, det, så har vi gjort ganska mycket affärer. Eh, vi har tillträtt fem nya gruppbolag och gjort ett tilläggsförvärv. Det är en ganska hög takt för att vara i den. Men som sagt, alltså, åtminstone tre av de här affärerna är verkligen den typen av affärer som har där dialogen har pågått under ett antal år innan det har blivit affär. Så att för oss så är, finns det liksom någon form av stokastiskhet i, i när transaktioner inträffar. Och det är ju beroende av när uppstår behovet hos den som vi vill göra affär med lite grann. Ja, det. Eh, kollar man historiskt eh, så har vi gjort säg en, två eh, nya gruppbolag per år och kanske en, två tilläggsförvärv per år. Ungefär i den takten har vi, har vi växt. Ja. Men, eh, det här senaste året då, det har det varit lite högre tempo. Är det delvis på grund av att, nu är ni ändå börsnoterade. Det var en möjlighet, jag kommer inte ihåg, resten i ni kapital i samband med noteringen? Och ja. Ni har ju dessutom noterat en obligation här under året. Så att finansiellt sett har ni ju fått mer kapital att kunna förvärva för. Ja. Var det lite syftet med börsnoteringen kanske? Eh, alltså, obligationen noterade vi faktiskt lite drygt ett år innan vi okay. noterade aktien. Ja. Eh, så det blev andra. Men det, det, det stämmer, vi har både en, en obligation och en eh, numera då noterad eh, aktie. Syftet med noteringen var ju flera egentligen. Ett av syftena med noteringen var ju naturligtvis det faktum att, som sagt, vi hade ju en, en noterad obligation redan innan vi noterade aktien. Så vi har ju liksom levt efter de regelverk som finns i princip och liksom släppt kvartalsrapporter och sådär. Men det vi märkte med obligationen var ju att, det var ju, om man ska vara lite krass, så var det inte så där jättemånga som, som brydde sig. Det är, ju no, det är ju någonting som är positivt för oss med notering. Att vi, det blir, vi är ingen jättestor aktie vi är inget jättestor bolag. Vi har inga liksom felaktiga föreställningar om det. Men det är ju naturligtvis fler som känner till oss idag. Och det är ju jättebra för en spelare som oss, som vill att de bästa entreprenörsbolagen ska veta vilka vi är. De får gärna kontakta oss så att säga också. Ah, och det, det är ju en, det är en fördel för oss att, att uh, på marginalen lite fler vet vilka vi är när vi ringer och kanske vad vi står för och hur vi gillar att jobba och så vidare. Det, det är en jättefördel. Uh, den andra fördelen är ju naturligtvis att, att um, vi kommer kanske ännu närmare kapitalmarknaden, precis som du är inne på. Att vi har faktiskt möjlighet att, uh, givet att en, en väsentlig del i vår tillväxt ändå är att växa med förvärv, så är det eh, bra för oss att både vara närmare så att säga, aktiemarknaden, men också kanske att man eh, har bättre möjligheter var, även vad det gäller så att säga, lånat eh, kapital, att externt kapital är mer tillgängligt. Och Den tredje faktorn av det är ju att eh, vi hade ju ganska många år som onoterat bolag, då vi hade 20-tal externa investerare som faktiskt hade hela tiden vågat satsa på oss och liksom varit med på resan. och Vid något tillfälle så finns det ju också en aspekt av att det är rimligt att de får någon form av eh, likviditet i sin, sin investering. också. så Det, det hade många fördelar. För oss. Ja. Jag kan bara hålla med. Det är, det är ju det som är fördelarna med börsen. Eh, och man ska inte underskatta den här skyltfönstret, vilket det blir för er, att ni faktiskt är noterade. Eh, ni behöver ge rapporter, det kan skrivas om men ni, får vara med. ni är här i Sparpodden. Det kanske är någon entreprenör där ute som sitter och lyssnar, eh, som tycker att det där verkar som en spännande ägarpartner. Ja. Så att, eh, då får man höra av sig till dig, eller hur? Ja, absolut. Ja. välkomna. Men du, eh, så här, om vi ska avslutningsvis lyfta blicken lite. Eh, mm. vart, vart ser du att Idun är om tio år? Ja, alltså... Vad Idun är idag och liksom våra principer för vilken typ av investeringar vi, vi gillar och vad, hur vi gör investeringar och vilken typ av bolag vi investerar Det är ganska djupt rotat i organisationen Idun. Det är ganska viktigt för oss. Så att jag tror att i någon mån så kan man liksom kolla på det Idun är idag och ha en ganska god uppfattning om hur Idun kommer att se ut om tio år. Vi kommer ju naturligtvis vara ett, ett väsentligt större företag om, om fem eller tio år. Eh, men grunden i det kommer, kommer vara samma affärsmodell som vi jobbar för idag. Sen kommer vi ju naturligtvis hela tiden behöva utveckla oss och även så att säga, växa vår egen organisation i takt med att vi på ett ansvarsfullt sätt fortsätter växa framåt. Liksom. Men, men så förmodligen inga överraskningar, förmodligen ingen liksom sidosväng, så där, utan ni ska köpa bra, kvalitativa bolag? Ja. Om det är en handfull per år, då kommer det vara ungefär tio händer fler bolag om tio år. Ja, det kommer nog det absolut vara. Ja. Det tror jag. För det finns det inte någon sån där ambition av att skala upp? Det kan bli två handfull varje år om fem år bara för att ni är fler. Nej, men självklart kommer ju en, vi, vi växer teamet nu eh, till, till januari med ytterligare en medarbetare, vilket är, är jättekul för oss. Eh, i takt med att vi växer, så får vi ju naturligtvis mer slagkraft. Men det Jag tror att det så att säga, Det skulle förvåna mig Som sagt, det, det förvärvstempo som vi har hållit de senaste 12 månaderna, det, det är så att säga, något över vad vi normalt sett ligger på under en, en lite längre period. Um, och, och Det handlar mycket om att, ja, när vi gör förvärv, så är vi väldigt, väldigt noggranna med vilka förvärv vi, vi gör. Vi vill gärna förstå dem ganska mycket i grunden och vi lägger väldigt mycket tid, kraft och energi på det. Det andra är att vi vill inte heller liksom, ta på oss mer bolag än vi har förmågan att hantera på ett ansvarsfullt sätt hela tiden. Så att jag, jag, vi, vi, vi försöker växa i ett snabbt men så att säga, kontrollerat tempo, ett tempo som vi, vi tycker är anpassat efter, ja. efter organisationen och, och, och våra interna målsättningar. Det, mellan raderna hör jag kvalitet före kvantitet. Men så är det absolut. Alltid, ja. Så är det alltid. så. Mycket bra. Eh, Karl Emil, vi skulle säkert kunna prata om Idun i all evighet. Eh, otroligt spännande att få höra mer om vad det är för typ av bolag ni letar efter. Eh, er modell. Uh, och Jag får ju bara önska er lycka till på den här resan framåt och ska följa det med nyfikenhet. Ja men Stort tack. Jättekul att vi fick komma hit. Ja, kul att ha med dig med här i uh, och Till er lyssnare, ni vet att uh, vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!